välkomna till den här digitala föreläsningen som ska behandla en introduktion till juridikens värld där vi pratar om det som kallas för rättsväsendet. Vi kommer börja att prata om vad juridik är och det är här då som vi pratar om det som kallas för våra rättskällor. Juridiken utgår från folket, men de som skapar rättskällorna det är riksdag, regering, kommunmyndighet och domstolar. Förenklat sett. Det finns fler rättskällor, men de mest centrala kommer härifrån i form av att riksdagen skapar grundlagar och lagar, regeringen skapar förordningar, kommuner och myndigheter skapar föreskrifter och domstolar skapar praxis. Värt att nämna här, det är att de fyra som benämns som författningar här, grundlagar, lagar, förordningar och föreskrifter, de står i rangordning. Så att en lag går före en förordning och en förordning före en föreskrift normalt sett. Praxis däremot hamnar utanför. För praxis handlar inte om vad som är rätt och fel. Praxis är inte en lag. Praxis handlar om hur lagen ska tillämpas. Så medan vi till exempel kan ha en upphovsrättslag som förbjuder delning av upphovsrättsskyddade verk, så har vi kanske inte i lagen huruvida man får eller inte får dela via internet eller fildelning eller BitTorrent. Framförallt för lagen är cirka 50 år gammal. Men tack vare prövning i domstol där man har prövat fall med upphovsrättslagen så vet vi från praxis att det är förbjudet. Så författningarna säger vad som är rätt och fel och praxis beskriver hur det ska tillämpas i ett visst fall. De viktigaste grundlagarna eller rättskällorna har ni här i form av våra fyra grundlagar. Normalt sett brukar vi inte kräva att man ska kunna dessa, men det hör väl kanske till allmän bildning att känna till dem. Sen kommer vi in på domstolar. Och en förenkling av detta är bilden som ni ser nu. Här har vi Sveriges domstolar uppdelat i allmänna domstolar, förvaltningsdomstolar och specialdomstolar där vi till exempel har arbetsdomstolen. De allmänna domstolarna de prövar brottmål och tvistemål. Brottmål är när man har begått ett brott och tvistemål är när företag eller privatpersoner inte är överens om en viss fråga som till exempel ett avtal, en betalning eller skadestånd. Förvaltningsdomstolarna de prövar istället när en person eller företag överklagar ett beslut från någon form av statlig organisation. Det finns många undantag, men som exempel kan vi nämna att om landstinget eller Skatteverket eller Bolagsverket fattar ett beslut så kommer det ofta att överklagas till en förvaltningsdomstol. Specialdomstolarna bör ni som lyssnar endast känna till om det är så att ni går en kurs där det finns vissa specialdomstolar som är tillämpliga just inom er bransch. Och det kommer vi i så fall att lyfta under kursen. Vi brukar dock alltid rekommendera att man känner till skiljenämnd. Det är en privat tvistelösning som går utanför allmänna domstolar och förvaltningsdomstolar. Här kan man gå till en färdig skiljenämnd eller till och med utse sin egen skiljenämnd. Och det här privata organet då, som inte är statligt styrt, de kan pröva frågor med juridiskt bindande verkan. Ofta så kommer man överens i avtalet om när man ska gå till en skiljenämnd. Men man kan också komma överens om det i efterhand. Normalt sett så är skiljenämnd snabbare och man kan hålla prövningen hemlig, men det är oftast, inte alltid, men oftast dyrare. Och man kan inte överklaga vem som vinner och förlorar. Så har man haft en prövning i skiljenämnd och förlorat så kan vi inte då överklaga till de allmänna domstolarna förutom om det vi överklagar är hur prövningen har gått till. Vad som ibland kallas för det processuella beslutet. Det skulle vara om någon i skiljenämnden är mutad eller jävig på något sätt. Det vill säga kanske är släkt med ena parten eller har fått pengar av dem eller tjänar pengar om de vinner tvisten. Då kan man ifrågasätta prövningen och man kan eventuellt ogiltigt förklara den. Men ser vi till skiljenämnd
som ett prövningsinstitut så är det alltså fullt stopp. Vi kan inte gå vidare och överklaga vem som vinner eller förlorar. Icke desto mindre, på grund av hur snabbt och effektivt det är, så är skiljenämnd ganska vanlig tvistelösning företag sinsemellan. För det är i princip enbart företag sinsemellan som prövar vid skiljenämnd. En mer avancerad bild har ni här. Om det inte är så att ni läser på utbildning till juridisk assistent, så kallad paralegal, så kommer det här att vara överkurs. Och ni behöver inte kunna detta. Men kan vara av intresse, icke desto mindre. Tvistemål, där kan det vara olika typer av tvistemål. Normalt sett så behöver du som studerande inte känna till detta, men ett tvistemål är till exempel en statustalan där man kan pröva om någon är fader eller inte fader till ett barn. Eller en fastställelsetalan som handlar om att fastställa ett visst förhållande, som huruvida en gräns mellan fastigheter går på ett särskilt ställe. Men den vanligaste formen av tvist är fullgörelsetalan. Och det betyder att man vill att någon ska fullgöra sina skyldigheter, ofta enligt ett avtal. Så om ditt företag har ett avtal med ett annat företag och ni anser att de gör någonting på ett felaktigt sätt, då vill ni att de ska göra om, göra rätt eller kompensera för det de gör fel. Och det är då någon form av fullgörelsetalan. Brottmål, som sagt, det är när man begår ett brott som stöld, förskingring, misshandel och liknande. Men båda dessa typer av mål prövas alltså i de allmänna domstolarna. Viktigt när man lär sig juridik är att kunna skilja på juridiska regler där det finns straff och moraliska regler där det inte finns statliga straff utan endast möjligt privata sanktioner. Så det är skillnad på praxis och rätt som kan prövas i en domstol eller bestraffas från staten och moral och sed som inte har någon form av myndighetsstyrd bestraffning eller uppföljning. Men samtidigt är det väldigt bra att veta att även om bara den andra situationen här, det vill säga köp om bil, är prövbar i domstol eller går att juridiskt hantera, så kommer moraliska situationer eller moraliska regler som den första ofta att ligga till grund för vad som blir juridiska regler. Så du som lyssnar på detta, väldigt mycket av det som du kanske anser är sunt förnuft eller moral och etik kommer att falla inom vad som sen blir eller redan är juridik. Väldigt ofta så vad man tycker är rätt eller hur man tycker att det borde vara kommer ofta stämma överens med vad juridiken faktiskt säger. Så de flesta som vi på Roslek utbildar, de kan ofta väldigt mycket juridik, bara att de inte vet om det. Sista punkten i den här föreläsningen är att jag tänkte nämna kort om hur lagar och andra rättskällor kommer till. Vi har fokus på lagar som är viktigast och som det finns flest av, men jag vill ändå då poängtera här att det som händer innan en lag kommer ut och träder i kraft och blir verklighet så att säga, det är att det finns massa olika typer av förarbeten. Det finns utredningar, det finns betänkanden, det kan finnas olika typer då, det finns en proposition och motion, själva lagförslaget. Och i alla de här dokumenten så hittar vi lite som en handbok till lagen. Varför finns lagen? Vad är lagens syfte? Och hur ska lagen tillämpas? De här sakerna står i dessa förarbeten och kommer vara väldigt viktiga när vi kommer in på lagtolkning, som kommer vara ämnet för nästa föreläsning i introduktion till juridik.